Máme prezentera. Lokje. Det var jag som lokje lokje levde I slätt. Pojk och lokje I Gudbrandsdal. Det var så kallt så det var lite mer mat till familjen. De hade synd på hjärnen och de måste rejsa bort från blåkjäl för att finna mat. Efter att de hade gått en liten stund inte och blev väldigt dålig var. Det var en stor stund och de kunde inte se mer än 10 meter från sig. De prövde att finna ett sted där de kunde sova den natten. Det kom ett stort träd med en diger dörr.